Ja, jag känner jättemycket korthugget nu. Vem ska börja? Eller vill ni? Ja, vi gör det. Ska vi ställa två personer till biten? Ja, precis. Det kan jag göra två i början. Ja. Det ska inte bli varma. Man gör. Ja, om man gör två rondar och det blir längre. Vadå? Vi kör två rondar och det blir längre. Så en är kvar. Eller vi kan köra två mot en. Vi börjar med en. Jag vet inte vad det är. Vi ser ingen hur det slår. Kyssen. Bra att se. Ja. Sen du gick snabbt. Du hade en sån här... Jag var till vattenbadet två gånger. Jag var till vattenbadet två gånger. Vad kallas den där som man åker på vägen? Du hade is under armen. Skidboard! Skidboard! Det hade jag. Jag har den haft nu. Ja. Fast jag har olika. Du kom in i bussen sen jag skulle gå till en organisation. Thank you.
tårna, ja. Det är bra. Nej, det är vid tårna. Nej. Ja. Ja. Kom här. Ja, det är kortnare. Jag tycker att det var för mycket i vägen liksom. Ja, exakt. Det är ännu värre när man där. Ja, det går bra. Gå in i våra målförhandlar. Och blotta sig skit. Ja. Det är ingenting. Du är mycket väg på vår målförhandlar. Ja, här är det ju inte. Skotten. Ja. Får jag... Dröd eller... Ja, eller... Ja, det är bra. Det är bra. Vad är det här? Måste jag starta ett rulle här eller? Är det du? Jag vet inte. Ja, det känns. Kör med det jag nästa ägare. Och du kommer med någon sån här superintagning. Man bara, Nej, det är inte okej. Bra! Det är inte okej här. Nej, det eller om man inte är David. Ja, på den. Han visar med videon när han bara, jag har Bra.
Oh, man.
Det var riktigt. Oj! Sjukt!
Ja, men det. Har du inte tävlat du? Den här var bäst när du... Någon gjorde det, han slog i kroken, precis på, boom, kände jag. Ja, jag vet, jag släpper ner den. Ja, det var en musik. Vi har det, kan du få din musik? Ja, det är bra om du släppar. Men sliklash då? Vad sa du? Det är musiklash då. Ja. Jag hade hört min egen andning bara. Du kan vara på att du släppte en gång som du vet inte. Jag hade det bra. Jag försökte träna nu och gör det så här. Man har sparken i bara. På kroppen. Jag bara, ah! Det är bra att du tränar på det. Ah! Thank you.
Så hon tänkte säga, men jag måste, jag ser så fort du kommer med dina händer så bara... Ah! Crazy! Känner du att du är det? Men det vackar. Ja, men alltså, det känns som att du är mina händer. Såhär. Jag känner mig såhär. Så står du med händerna och sen så vet jag att när jag tittar på benen och låter lyfta så kommer dina händer och ramlar i ansiktet. Thank you.
Yeah.
Men du så vill att du kommer och att det är bäst att du inte hittar det bra lösning. Du löser det, pusslar du det. Jag har två gånger bara, jag bara, ah!